Uppdrag granskning ikväll. Sex dömda taxichaufförer som kör handikappade och skolbarn. Vem ser ansvaret? Och så kom igen in, öppna dörren och kasta grejer kring sig och alldeles röd ansiktet, fruktansvärt upprörd. Och tog sig mellan benen och struppa, får man göra så här, mamma? Ja, vi tänkte direkt, han kommer våldta mig, så jag sa öppna dörren. Vi tackar så mycket för att ni kom, vi måste vidare. Ja, nu måste vi vidare. Men det är ju inte bara, alltså det är dråpförsök och alltså, knivskurna, alltså här han har knivskurit sin fru. Vi måste tyvärr avrunda, jag är jätteledsen. Ikväll fortsätter vi vår granskning av de stora taxibolagens löften om trygghet och säkerhet för sina kunder. Förra veckan avslöjade vi att taxiförare kunde fortsätta att köra trots att de var dömda för allvarliga sex- och våldsbrott. En av dem var Jamal. Han fick 3 års fängelse för våldtäkt. Nu söker han ett nytt taxijobb. Först började man vänlig när jag hoppade in i taxibilen, men sen så vart han förtrollad. Han vart väldigt aggressiv och ju mer jag stretade emot, ju argare vart han, så jag vart jätterädd. Anna blev ett av Jamals våldtäktsoffer. Då hade han ändå blivit av med sin taxilegitimation efter att några år tidigare dömts för sexuellt ofredande av 2 rörelsehindrade kvinnor. Men trots det kör han i en taxikuribil. 3 år efter våldtar han ytterligare en taxikund. Han får 3 års fängelse och blir ännu en gång av med sitt taxileg. I slutet av november förra året får han tillbaks det och söker nytt taxijobb. Jag tycker det är för jävligt helt enkelt. Jag tycker att han inte är lämplig att jobba alls i serviceyrken där han har med människor att göra. Det är bara inte klokt. Jag blir så upprörd. Det här är allvarligt. Det måste bli ett stopp på det här. Hej, jag heter Janne Josefsson på Sveriges Television. Jag ringer Jamal för att höra hur det går med jobbsökandet. Han säger att han bara några dagar efter att han fick tillbaka läget sökte chaufförsjobb för det stora bolaget i Stockholm, Taxi 020, som han tidigare kört för. Han är mycket avvaktande och tveksam, men bestämmer sig ändå säga ja till att träffa mig. Lilian är funktionshindrad och hänvisad till färdtjänsten. Det var så hon stötte på Jamal som då körde för taxikurir. Hon blev hans första offer. Den här chauffören var väldigt otrevlig och fräck. Tog mig på brösten och frågade om jag var gift. Ja, så var det. Jag var så rädd när han höll på så att jag i en kurva, jag bodde i Farsta då, så tänkte jag hoppa ur bilen. Är han inte avstängd fortfarande? Han har ju fått nytt taxilägg av staten. Åh, herre min Gud. Taxi 020 som Jamal jobbade för tidigare säger att man aldrig låter någon som är dömd för våld eller sexbrott köra deras bilar. Hur går det då för Jamal? Han säger när vi möts att taxichaufför, det är hans drömyrke, som är hårt men ger honom en stor frihet. Jag längtade efter jobbet och hela tiden räknade varenda dag när jag fått tillbaka mitt lägg och sen jag fick den. När fick du tillbaka taxilägen? Jag fick den i november 2011.
Och sen efter typ en vecka jag ringde till Taxi 020 och jag sa till dem jag vill jobba igen. Och jag fick de sa till mig du kan komma imorgon och få ditt nya läge. Jag fick läget. Du fick alltså Taxi 020 läget. Ja, precis. Och de lät dig bli deras chaufför igen. Ja, precis. Ja. Var du inte rädd för att de skulle säga nej då? De vet ju vilka domar du har och så. Nej, varför blir jag rädd? För att de har redan fått en kopia av domen jag har skickat till dem när jag var i häktet. Men det var inga problem. Du fick börja köra för 020 igen här i slutet av november, början av december förra året. Nej, det var inga problem. Bara de tog bild på mig, ny bild och så. Ja, nytt kort, ny datum och så här. Jag fick köra. Och du började köra? Självklart. Det är inte bara klokt. Alltså att det får gå till så. Jag tycker att det måste bli hårdare kontroll på alla taxichaufförer, alla taxibolag. Jag trodde man kunde ha förtroende för taxi. Men det kan man inte. Efter att Jamal kört en vecka har det plötsligt hänt något. Taxi 020 har spärrat hans kort. Det innebär att han inte får köra mer. Jag drog kortet och stod på skärmen att föraren spärrad. Jag och min åkare som satt bredvid mig blev förvånade vad det har hänt. Vi ringde till Taxi 020 till åkeriservice. De sa att du kan komma imorgon, vi vill prata med dig. Vad exakt sa de till dig då? De sa till mig först, de skulle inte berätta någonting i telefonen, men sen nästa dag de sa direkt berättat. Känner du Josefsson? Känner du uppdraggranskare? Jag sa ja, jag känner. Ja, de ringde, de sa att ni har chaufförer som dömdes för våld. De sa och de fortfarande kör hos er. De sa absolut, vi har inget sånt. Sen de visade min förarnummer. Jag sa, men det här gammalt förarnummer. Jag fick ett nytt nummer. Jag är en annan människa nu. Så, och de säger att du är riktigt på taxi 020 vid stora bolag och så här. Och så här. Vi vill inte förlora riktigt och så här. Jamal blev alltså av med jobbet på Taxi 020 efter en dryg vecka eftersom vi på redaktionen hade tagit kontakt med dem. De stora bolagen, Taxi Stockholm, Taxi Kurir och Taxi 020, som vi granskar, garanterar att de är seriösa. De säger ju att med oss ska ni åka, för med oss kan ni vara trygga och säkra. Vad säger du om det? Jag säger det skitsnack. Det finns många chaufförer som har ingen legitimation som kör. För de här bolagen? Ja. Inte ens lägg? Inte ens lägg. Bara ser likadana ut. Till och med polisen, när de kollar inte ordentligt. De kan inte läsa vilotiden. Poliserna. Ser likadana ut, hur menar du? Men en afrikan, en somalier kan 10 somalier köra på hans lek och hans körkort. Det är ingen kontroll? Ingen kontroll. Vi ser likadana ut i utredningar. Samma som vi ser och europeer likadana ut. Har du själv lånat taxilägg av någon annan och kört? Ja, jag har gjort. Det är inga problem? Det är inga problem. Jag har jobbat tre veckor. Ja. Jag har mått så dåligt i alla år efter det här. Jag kommer att ha stora sår som aldrig någonsin kommer läka. Jag kommer aldrig någonsin våga åka en taxibil någon mer gång. Och det är många seriösa chaufförer som inte vill ha såna här i kåren. De rötig såna, som man kallar dem för. Rötig i kåren som en chaufför som. Men tycker du att du är lämplig som förare med den här bakgrunden? Alltså, du har ju en hel del brott bakom dig och tidigt så var det sexuellt ofredande och sen är det våldtäkt och sånt där. Precis, men jag tycker så här att du frågar mig nu idag. Jag tycker jag är en bra människa. Kanske jag har ändrat på mig mycket.
i... Men då var du inte det alltså. Vad sa du? Men då var du... Kanske jag var inte så lämplig, men jag, om du frågar mig nu, jag är lämplig, självklart. Claes Löfvenberg, du är vd för Taxi 020. Ja, det stämmer. Hur kunde Jamal få jobb som taxichaufför hos er? En brist i våra rutiner. Vi har som regel när vi nyanställer folk till vår utbildning att man har med sig ett utdrag i belastningsregistret. Det har vi inte när vi har förnyat lägg till min. Det känner inte jag till då, men så har rutinerna varit. Men ni säger på er hemsida att ingen som har begått våldsbrott eller sexbrott får köra era 020-bilar? Nej, absolut inte. Men han körde ju här. Ja, han körde ett pass på Taxi 020. Men ni känner ju till honom. Han har ju jobbat för er tidigare. Ja, det stämmer. Men vi visste inte varför han slutade här på Taxi 020, utan han slutade 2006. Men ni är ju förhörda. Representanter från er är ju förhörda av polisen 2006. Då kan jag väl inte säga att ni inte vet någonting om vem han är. Han slutade långt innan, men det var flera som... innan den här Jamal, som vi kallar honom, här slank igenom vårt nät. Så är det. Så luftet nera kunder, det kan ni alltså inte hålla då? Nej, det kanske... Vi måste skärpa våra rutiner ännu mer, och det kommer vi göra utifrån de händelser som har varit nu då. Du tar detta på allvar? Ja, men vi tar det här på yttersta allvar, vill jag säga. Så ni kommer att skärpa er, det är ingen tvekan om det? Alltså, vi kommer att lägga ner all vår energi vi har på det här nu. För att får vi bara nu, och vi nu har sedan 2 månader då, vill jag säga, begärt att få ett utdrag från Transportstyrelsen på våra 2500 chaufförer. Så att vi har en grundbas att stå på. Sen tänker vi bara säga så här till Transportstyrelsen. Vi vill ha samtliga indragna taxiförarlegitimationsnummer en gång i månaden av er i hela Sverige. Det är cirka 250 stycken per år, tror jag, som dras in. Utan oss så hade Jamal kunnat köra en Taxi 020 ja, ikväll. Ja, exakt. Det kunde slutat riktigt illa för oss. Det hade kunnat sluta illa. Ja, framförallt för någon kund då. Tänk dig att du är förälder till en funktionshindrad flicka. Hon kanske är synskadad och rullstolsbunden. Varje dag ser hon hänvisad att bli körd av färdtjänsten. Och du själv har fått löften av din kommun att du kan känna dig helt trygg med detta. Men vem sitter bakom ratten? Vid bedömning av en taxiförares lämplighet bör särskild vikt läggas vid den utsatta ställning som en taxikund har. Så kom Jenny in, öppnade dörren och kastade grejer omkring sig och alldeles röd ansiktet, fruktansvärt upprörd. Och tog sig mellan benen och ropade, får man göra så här, mamma? Får man göra så här? Det kan exempelvis röra sig om barn som åker utan någon medföljande vuxen, synskadade och andra handikappade, gamla och sjuka, för vilka taxiföraren har ett extra stort ansvar. Jag tänkte direkt att han kommer våldta mig, så jag sa öppna dörren. Så klarade jag mig själv, åkte upp med hissen, gick in, la mig på sängen och började gråta. Mot bakgrund härav bör brott mot person och mera allvarliga tillgreppsbrott i allmänhet leda till att föraren bedöms olämplig. Man måste ju skydda de här ungdomarna som inte kan försvara sig och som inte kan försvara sig heller fysiskt. De kan inte prata och de kan inte göra motstånd kanske. De är väldigt utsatta. Du är handikappad.
Du kanske är blind, rörelsehindrad eller inte kan prata. Du sitter i en taxi och du vet inte vem föraren är. Man har väl alltid varit lite rädd då när Jenny var liten. Jag skulle börja åka själv och så var man ju orolig. En liten sjuåring så där, man ska bara lämna hem, lämna till någon. Men det har inte hänt något, så man har ju slappnat av. Och Jennys mamma har all rätt att kunna slappna av. Det är lag på att kommunerna ska säkra god kvalitet i färdtjänsten. Alla ska kunna resa sig resa utan att behöva känna någon form av fara för att bli utsatt eller så. På alla kommuner eller landsting finns en sån som Peter Norling som är huvudansvarig tjänsteman för att kontrollen fungerar. Det viktigaste kan man väl säga, det är ju att det är bra förare. Utifrån att det är människor med funktionshinder, äldre människor och så som har behov av den här hjälpen. Att de är särskilt utsatta liksom? Att de är särskilt utsatta, precis. Mm. Och du ansvarar då för att kolla att de här förarna håller den kvaliteten som ni vill ha? Ja, det är riktigt. Men trots kommunens ord om kontroll är Jenny rädd för att åka färdtjänst. Jag stod ju i köket och lagade mat och altandörren var öppen för jag väntade på Jenny att hon skulle komma. Jag brukar höra när hon kommer för att hon sitter alltid i baksätet och har en liten buss så att det blir ett väldigt svischande ljud. Då hör jag att nu är det Jennys bil som kommer. Den här gången var det inget svischande ljud utan det var en bildörr som slog igen väldigt högt. Och så hörde jag våran grind som gnissla och någon som rusade upp. Och så kom Jenny in och öppnade dörren och kastade grejer omkring sig och alldeles röd ansiktet, fruktansvärt upprörd. Och tog sig mellan benen och ropade, får man göra så här mamma? Får man göra så här? Ja, får man göra så här? Jenny berättar för sin mamma att taxichauffören, vi kallar Caleb, hade gett sig på henne. Så stannade han bilen och frågade om Jenny ville sitta där fram. Och det ville hon ju. Och då började han ju direkt och tafsa på henne. Och, precis som hon visade oss att han hade gjort då. Hade han liksom tagit då? Tagit henne innanför kläderna på brösten och gått in under byxorna. Ja, förgripit sig på henne och frågade henne om hon tyckte det var skönt, men det tyckte hon inte. Jenny satt alldeles stilla, för hon var lite rädd också. Tyckte det var väldigt obehagligt och visste inte hur hon skulle liksom bete sig. Jennys mamma gör en polisanmälan och ringer direkt kommunens färdtjänstansvariga. Vi tycker ändå att vi ska bedöma lite grann hårdare än själva rättssystemet så att säga. För rättssystemet bygger ju på att man måste vara väldigt säker på att den som döms har begått en handling. Men hos er kan det räcka med misstanke, för ni vill hellre vara på säkra sidan. Jag tycker det, därför att de här resenärerna är så utsatta. Jennys mamma Elisabeth får ett lugnande besked av kommunen. De har rutiner för sånt här. Sen går vi in och stänger av föraren. Hur gör ni det? Vi kontaktar ju taxibolaget och säger att den här föraren får inte köra för oss. När det ringer taxikurier och så säger att han får inte köra. Och säger att den här föraren får inte köra längre. Förra veckan kunde vi visa på stora brister i taxibolagens kontroll av sina chaufförer. Men här, när kommunen betalar taxibolag för att köra färdtjänst, ja, då borde det fungera. Men då kan man säga att de som har avtal med liksom offentliga myndigheter i alla fall, de har ju åtminstone någon form av kontroll på sig. Någon form av kontroll i alla fall. Jenny var dock inte ensam. Taxichauffören Caleb hade kört andra handikappade flickor. Och när mamma Elisabeth kontaktade deras föräldrar växte mardrömmen. Och då visste jag att han hade på i flera månader och förgripit sig speciellt på henne som satt där framme då. För det har varit väldigt mycket bråk i framsätet. Mer och mer och mer. Hon hade ju ropat sluta och lägg av och svurit och de hade suttit liksom och handbråkat som Jenny säger. Slutande? Nej, slutade ju aldrig. Tre handikappade flickor i en taxi. Chauffören förgrep sig på alla. Flickorna tvingades även se på när deras vänner grät och skrek efter hjälp. Tack vare att Jenny berättade uppdagades övergreppen. Och Kalle blev åtalad och ställd inför rätta.
Och hela den här resan, det mest otrevliga jag upplevde, det var när jag satt i tingsrätten 5 meter ifrån honom. Och sitta där och inte kunna säga någonting. Va? Mm. Och så satt 5 meter ifrån honom. Mm. Som jag helst skulle vilja slå ihjäl honom på så här grovt sagt. Va? Mm. Och som pappa då liksom inte kunna... Nej, jag vet ju vad han har gjort. Och så sitta där och titta på honom 5 meter ifrån. Och dessutom inte få säga någonting. För det bubblar ju där, va? Att sitta öga mot öga med taxichauffören som förgripit sig på deras barn var en smärtsam process. Jag fick ju lova igen att hon inte skulle behöva åka med honom mer, den taxichauffören. Det var det hon var väldigt, väldigt rädd för, att konfronteras med honom igen. Du vill inte träffa honom mer? Nej. Samma sen hon skulle vittna, så det ville hon ju inte heller då. Nära videoförhören, men det var ju, jag gjorde det ändå, så ingen annan skulle behöva åka ut för honom då. Taxichauffören blev dömd och kommunen hade sagt att han var avstängd. Nu vågade föräldrarna lova sina döttrar att Caleb aldrig mer skulle köra taxi. När vi stänger av förare så ligger ju ansvaret hos taxibolaget att stänga av. För vi vet ju inte sen egentligen vem det är som kör. Kommunen som säger sig ha kontroll vet inte vem som kör. Jag begär ut den förelista som kommunen faktiskt har tillgång till med aktiva färdtjänstchaufförer. Men den listan har kommunen aldrig kollat. Det medför också en administration av ett antal 100 förare ändå som kör för taxikurier. Administration? Ska lösas. Det handlar om säkerheten för handikappade barn. Ja, självklart. Och frågan ska lösas. Men vi är inte färdiga med överenskommelsen ännu runt den frågan. Men jag har tagit med mig förarlistan till Jennys vardagsrum och visar den för föräldrarna. Är det något namn där ni känner igen? Om ni kollar. Mm. Ja. Det är våran chaufför där. Ja. Alltså vad känner ni när ni ser honom där? Alltså det är namnet på den listan. Avsky. Och gråter i halsen. Ja, det är fruktansvärt. Att han får fortsätta, det är helt, helt otroligt. Helt otroligt. Skamligt är det. Men dom i tingsrätt dock. Mannen som är dömd för sexuellt ofredande mot deras barn finns på lista med aktiva färdtjänstchaufförer. Hej, hej. Hallå. Hej, Josefin. Jag ber taxikurir att visa mig på datorn när Caleb senast har varit inloggad för att köra taxi. Ja, det hade varit. Idag då alltså. Det visas att han är ute och kör taxi nu, samtidigt som jag träffar taxikurir. Nu vet vi att Caleb kör taxi trots en sexualbrottsdom. När jag konfronterar taxikurir med att han också finns på listan över aktiva färdtjänstchaufförer, som de själva försett kommunen med, säger taxikurir att listan olyckligtvis även innehåller förare som har slutat att köra färdtjänst. Har han fått köra skolbarn efter domen? Nej. Varför ska jag tro på det? Vi har tagit bort den möjligheten i systemet att han får köra skolbarn eller färdtjänst i samband med att det här hände då. Men det stämmer inte. Efter domen får Caleb ett klagomål från en skola som rapporteras till kommunen. Lärare ringer och säger att detta inte är första gången som föraren är sen. Så, taxikuri låter alltså en förare dömd för sexualbrott fortsätta köra. Trots att de känner till domen om övergrepp mot Jenny och hennes 2 särskolekompisar. Det kan hända att den här föraren har fått köra färdtjänst eller fått blivit inplanerat på en färdtjänstkörning och eller skolkörning. Samtidigt menar taxikurir att de överhuvudtaget inte vill ha förare som är dömda för sexualbrott. Vi vill inte ha förare bakom ratten i våra bilar som är dömda för den här typen eller ens i närheten av den här typen av brott.
Så varför kör han för er idag? Man gjorde den bedömningen då. Jo, men du är ju chef nu för taxikuri, för Guds skull. Hade det här hänt idag när jag är ansvarig för... Han har ju en dom. Hade det här hänt idag när han är ansvarig för när jag är ansvarig för verksamheten, så hade inte han fått fortsätta köra för oss. Vi gör vårt nät, kontrollnät, mer finmaskigt för varje dag idag. Mm. Huvudfrågan här när det gäller den här föraren är ju om du tycker han är lämplig när det finns en dom om sexuellt ofredande mot 3 handikappade särskoleelever. Jag kan inte svara på det utan att ta del av det materialet som du säger att du har där. Jo, men alltså, mina företrädare gjorde bedömningen tidigare om att... Du vet ju om att han är dömd i både tingsrätt och hovrätt. Ja. För sexuellt ofredande. Alltså de här tjejerna, de åker med den här föraren, taxikuriföraren. Han tar dem mellan benen, han tar dem på brösten, de gråter, de ber honom sluta. De springer in till sina föräldrar, jätteupprörda. Ska han få köra taxi idag för trygga och säkra taxikurier? Utifrån det som du beskriver nu så är svaret ganska enkelt, men jag skulle gärna vilja ta det. Vad är det enkla svaret då? Att naturligtvis är det inte bra att vi har förare. Vi vill inte ha förare som uppträder så här bakom ratten i våra bilar. Vi vill att alla våra kunder ska känna sig trygga när de åker med oss. Dessutom, när vi inför sändning mejlar alla taxikurier-citat, svarar de så här. Vi hävdar nog inte att Caleb inte får köra handikappade barn. Och kommunens löfte till de drabbade familjerna om att Caleb blev avstängd visade sig också vara ett tunt löfte. De lät nämligen taxichauffören Caleb börja köra färdtjänst redan när polisutredningen pågick. Men de såg till att han inte fick köra Jenny och de andra 2 flickorna. Hur resonerar ni där? Alltså, han är farlig för de 3 tjejerna han rävar på, men han är inte det för alla andra handikappade barn och ungdomar. Jo, det kan han självklart vara. Samtidigt så har man ju pratat med honom och han vet ju att han har ögonen på sig och så vidare. Men givetvis, han borde nog inte ha kört överhuvudtaget. Vad är det han säger? Jo, att Caleb självklart kan vara en fara för andra handikappade barn och ungdomar. Och dessutom, det finns inte ett enda ord i kommunens rapport om chauffören Caleb som tyder på att ansvariga på färdtjänsten har pratat med föraren. Och taxikuris vd känner inte till ett enda fall där kommunen träffat polisanmälda förare. Det är ju fruktansvärt. Man tror inte det är sant. Det finns inte ord för det. Det ska man aldrig behöva, någon gång behöva sluta och oroa sig för allting. Men det är ju så mycket ändå med dessa barn med autism och allting. Det är så mycket man oroar sig för. Och någonstans måste man ju känna att det är såna här vita zoner där man kan koppla av. Där man kan lita att det här fungerar. Här behöver jag inte oroa mig. Någon kommer att hämta henne. Jag vet inte vem det är. Hon åker sista biten fortfarande ensam med en chaufför som inte har en aning om vad det är för chaufför. Och inte Jenny heller. Alltså den här chauffören Caleb, han kör taxi än idag som om ingenting har hänt. Ni är taxichaufförer här i Stockholm, vad säger ni? Ja, det här är ju en skändning mot yrkeskåren. 99,9% av oss som jobbar seriöst med det här jobbar inte med annat än att vi vill göra jobbet, vi älskar det här jobbet. Att se en sån här grej i tv, det förstör för allihop. Sådana människor borde inte köra. Liksom. Det är inte att det värsta är inte att han har liksom gått första brottet, att de får köra igen. Det är det som är liksom, man borde stoppas.
Och det är någonting man måste göra, liksom, att kunna kontrollera att de inte kan köra igen. Jag har kanske inte en patentlösning, men om Transportstyrelsen som lämnar ut de så kallade taxiförarlegitimationerna meddelade alla taxibolag, de som får indragna legitimationer kontinuerligt, kanske en gång i månaden liknande, då skulle det åtminstone bli fruktansvärt mycket lättare för taxibolagen att följa upp det här och hålla koll på dem för de ändå har i trafik och ta ur dem i trafik som absolut inte ska vara i trafik. Titta på mig själv närmast. Jag får ju lämna in årligen en utdrag från polisregistret och visa upp bilen och mig, och de kontrollerar det här. Men uppenbarligen finns det en lucka i systemet och den måste täppas till fort. Det är resursbrist hos de stora bolagen givetvis, en sak. Den här bristen på överlämning av uppgifter från Transportstyrelsen, det är en annan sak. Kunde man samköra de här registren, vilket man säkert inte får enligt Datainspektionen, men kunde man göra det skulle det förenkla mycket säkerligen. Och jag tycker att det, i det här fallet är det väldigt viktigt. Synd att det ska behöva gå så långt. Det här borde jag ju läst liksom automatiskt på en gång, men det... Sen, men det finns ju överallt, i alla yrkes finns ju. Det gör ju det. Så de är väldigt få, men det förstör ju för alla. Vi vill inte ha det så. Vi ska bli respekterade på stan och vi ska vara ambassadörer. Folk ska lita på oss. Det är för jävligt redan det. Att ha såna här individer som upprepade gånger kan visa sån respektlöshet mot medmänniskor. Vi accepterar inte sånt. Om vi får lösa det här oss emellan och börja samarbeta, då tror jag att... Men nu är det så att reglerna skyddar ju alla människor. Och såna här människor måste man ta tag i med mänskliga liksom, resurser. Det går inte att automatisera sånt här. Tack ska ni ha. Nu fortsätter Josefin Freje sin berättelse om färdtjänsten. Hon dyker på en ny taxichaufför som vi kallar för Josef. Han blev också polisanmäld för att ha antastat en CP-skadad flicka. Och trots att både kommunen och Taxi Kurir kände till detta så blev han ändå inte avstängd utan fick fortsätta köra. Och då hände det som absolut inte fick hända igen. Sen tog han in min rullstol i bilen. Då tänkte jag, vad snäll han är som tar in min rullstol i bilen. Satt han på bilen, började känna mig på benet. Jag kände att det här är fel. Frida har en CP-skada, är rörelsehindrad och ser dåligt. Hon var 17 år och på väg hem från skolan med färdtjänsten. Men den eftermiddagen kommer hon aldrig att glömma. Kände han mellan benen och frågade könsord. Tog han det alltså mellan benen? Jättemycket. Han sa sära på benen så jag får känna. Vad tyckte du om det? Jag började gråta. Mm. Jag hade aldrig varit med om något sånt här innan. Färdtjänstchauffören, vi kallar Josef, tog en omväg och fick mer tid med Frida i bilen. Nu kör du fel för man ska se min mosters hus. Jag bara, nej, jag kör inte fel. Jag bara, jo det gör det. Så kör jag ännu längre bort. Så jag såg fortfarande inte min mosters hus. Sen började jag köra närmare, sa jag. Syster och mamma inte hemma. Men då kan jag följa med dig upp och vänta på din syster och din mamma. Följa med in alltså? Ja. Vad kände du då? Blev du rädd då? Jag tänkte direkt, han kommer våldta mig. Så jag sa, öppna dörren. Så klarade jag mig själv, åkte upp med hissen, gick in, la mig på sängen och började gråta. Där låg Frida, ensam med sina tankar, till hennes mamma kom hem. Ja, det går ju inte att beskriva. Man blir så otroligt chockad över att någon kan utsätta en ung tjej som är helt beroende av andra människors hjälp. Liksom att någon kunde ha gjort det där. Det var så ofattbart konstigt. Och tänka sig att de verkligen, verkligen utnyttjat liksom situationen. Det första Birgit gjorde var att ringa kommunens färdtjänst. Och sen tog hon med sin dotter till polisen. Hur kände du att det var att vara på polisstationen? Jättejobbigt, men jag ville att han skulle åka fast.
Frida ville att chauffören skulle åka fast så att ingen mer skulle råka ut för honom. Men både polisen och kommunen la ner ärendet. Och Josef fick fortsätta köra samhällets mest utsatta. Kommunens beslut ska visa sig ha ett mycket högt pris. I mitt arbete med att följa de fyra utsatta flickorna, Jenny och hennes två kompisar och nu också Frida, inser jag att de inte är ensamma. Det finns fall i hela landet där färdtjänstchaufförer har dömts för allvarliga brott mot samhällets mest utsatta. Ett fall som etsar sig fast hos mig är en chaufför som drar ner sina byxor och tvingar en handikappad flicka att onanera åt honom. Och en gammal man som är halvförlamad som blir misshandlad av en annan chaufför. Bara för någon vecka sedan greps en färdtjänstchaufför när han blev tagen på bar gärning under ett våldtäktsförsök mot en handikappad kvinna. Och det är just på grund av såna här fall som kontrollen måste fungera. Knäppa människor, det finns det ju alltid, men att de bara kan fortsätta. Det jag inte fattar hur det kan vara så dåligt. Det är en jättestor brist här någonstans. Och det måste ju bli en ändring på det ju. Det är ju... Men han vill ju knäppa upp byxorna när jag satt i taxin också, kom jag på. Mm. Han bara ville se och drog ner dragkedjan på sina byxor. Och jag bara nej. När det gäller kommunens agerande, de som har huvudansvaret för trygg färdtjänst, var det enda som egentligen hände att Josef inte fick köra just Frida längre. Andra färdtjänstkunder hade inget skydd. Nej, men man måste ju skydda de här ungdomarna som inte kan försvara sig och som inte kan försvara sig heller fysiskt. De kan inte prata och de kan inte göra motstånd kanske. De är väldigt utsatta. Min dotter började, när hon skulle börja sjuan så fick hon i samband med det färdtjänst. Och började med att åka en 2 dagar ungefär. Efter tredje dagen så märkte vi på henne att hon var väldigt orolig och ville inte åka. Ville vara rädd och ville att vi skulle följa henne ända fram till bilen. Eva märkte att något var fel. Hennes då 13-åriga handikappade dotter vägrade gå in i taxin. Det som aldrig skulle få hända, hände. Jag blev fullständigt vansinnig och rädd. Och man tänker ju tanken att hon sitter själv i en taxibil med en främmande människa som egentligen kan köra henne precis vart han vill. Det var Josef som satt bakom ratten. Evas dotter blev utsatt för sexuella övergrepp. Dottern är rädd eftersom chauffören vet var hon bor. Men de polisanmäler händelsen. Och då får de veta att föraren, Josef, bara 3 månader tidigare fått en anmälan på sig om sexuella övergrepp mot en annan flicka i färdtjänsten. Fridas nedlagda fall togs nu upp igen när det fanns 2 offer. Hade det fungerat som det borde göra så hade ju den chauffören inte kört vår dotter. Evas dotter blev det andra offret, Frida det första. Det är då man blir egentligen ännu mer chockad, kände jag. För att då tog man ju för givet att efter en sån sak så kan den personen inte köra elever längre i alla fall. Eller färdtjänst liksom. Alltså, det var faktiskt ännu mer upprörande just för att då förstår man ju att en sån här person kan göra en sån här sak och sen ändå få fortsätta att köra. Det är ofattbart.
Jag hade kommunen, som har ansvar för trygg färdtjänst, varit på den säkra sidan. Ja, då hade Josef aldrig fått chansen att utsätta ännu en flicka. Och det är klart att vi har ett ansvar att kolla sånt och följa upp det. Och vi följer upp en hel del olika saker så på olika sätt. I det här fallet som du tar upp här så har jag ingen bra förklaring på det, utan det måste på något sätt ha, så att säga, ramlat igenom, vilket gör att vi måste titta på våra rutiner. Vilket vi också har gjort till viss del då. Men är inte det sådana klassiskt skitsvar, vi ska kolla på våra rutiner? Hur många gånger man inte har hört det? Men det är det vi får göra. Så är det så att vi har begått ett fel, är det så att vi har gjort ett misstag, så måste vi titta på hur gick detta misstaget till att det blev på det sättet. Och så får vi ju hitta på olika sätt att se till att det inte kan inträffa igen. Men här är det inte ett misstag. Alltså först så låter någon börja köra innan ni ens vet vad polisen håller på med. I förra veckan avslöjade vi att dumda chaufförer som fått återkallade taxilägg fortsätter köra för etablerade bolag och kan utsätta nya kunder för brott. Han höll ett stengrepp i mitt hår. Han slet i mitt hår. Jag skrek. Jag var rädd och rädd, men han var så arg. Jag kommer aldrig någonsin våga åka en taxibil någon mer gång. Idag har vi berättat om samhällets kanske mest utsatta som får utstå övergrepp av färdtjänstchaufförer. Vad tycker Jenny om att han kan fortsätta att köra bil? Inte bra. Jättedum. Vanlig taxi eller färdtjänst verkar inte spela någon roll. Problemet är detsamma. Bristande kontroll. Och Josef som gav sig på Frida och ännu en flicka. Ja, han fick ju återkalla taxilägg efter domen. Men som ni kanske vet nu, det är bara den dumda, olämpliga chauffören som får reda på att han har förlorat rätten att köra taxi. Bara det är ju helt otroligt. Han kan ju uppenbarligen inte ta ansvar, så hur kan man lägga det ansvaret på den personen då? Då måste ju någon annan gå in och ta över det ansvaret. På Taxi Kurirs kontor igen är Josef ännu ett fall där en dumd förare med återkallat taxilägg fortsatt att köra taxi på grund av deras bristande kontroll. Men alltså, om han har varit inloggad och kört för er 2010 så är ju det bevis för att han har kört för er när han hade återkallat taxilägg på grund av brott. Men det är återigen kärnfrågan i hela den här intervjun. Ja. Vi är frustrerade av att inte få information. Ni vill inte att det här ska ske. Vi vill få information när såna här avvikelser händer från Transportstyrelsen. Det här belyser ju frågan ypperligt. Nu ser du ju hur illa det här är. Det är återigen frustrationen för oss att vi inte får informationen. Men från få. Alltså, nej, ni kan ju begära ut de här. Det har vi gjort också nu. Ja, men nu. Det visar sig att Josef varit ute och kört för Taxi Kurir nästan ett år efter att han förlorade sitt taxilägg. Vi har brustit i våra rutiner här tidigare, tillbaka i tiden. Vi gör nu vårt nät mer finmaskigt. Tidigare hade vi mer grovmaskigt, kan vi kalla det. Kan du förklara lite vad du menar? Nu gör vi vårt kontrollnät mer finmaskigt. Så ni har ju ett ansvar. Ni lovar att man kan åka tryggt och säkert mer. Då är det väl på ert ansvar att begära ut de här offentliga handlingarna. Även om det är lite krångligt som det ser ut idag. Vi har jobbat med ett mer grovmaskigt nät tidigare, kontrollnät. Nu kommer vi göra det mer finmaskigt framöver. Jo, du säger det. Men alltså, frågan är ju varför ni inte har gjort det här tidigare. Vi jobbar på ett annorlunda sätt tidigare med ett mer grovmaskigt nät. Nu kommer vi framöver jobba mer finmaskigt med den här frågan. Okej, grovmaskigt. Och på de förarlistor jag har tillgång till finns ännu fler taxikuriförare som dömts för allvarliga brott. Det var ju lite andra trevliga snubbar här, alltså heroinlangare och sånt. Vi tackar så mycket för att ni kom, vi måste vidare. Ni måste vidare. Men det är ju inte bara, alltså det är dråpförsök och
Ingen alltså knivskurna, alltså här han har knivskurit sin fru. Vi måste tyvärr avrunda, jag är jätteledsen. Ja. Om vi får ta del av det som du visade absolut mig på slutet, som vi ännu inte har fått. Men det du så, vill ha? Så gör vi gärna det. Händelse, den som är mellan kommunen och er, eller? Alla föräldrar och tjejer som ställt upp på intervju är med av en anledning. Det får inte hända igen. Brackas på. Är du rädd att han har varit på flera? Ja. Många fler och många som inte kan försvara sig. Inte kan säga vad som har hänt. Men frågan är ju, hur kan man köra för ett taxibolag när man inte har något taxilägg? Alltså det var ju det vi hörde, var ju att det är indraget, och då tror man ju att det betyder att man inte kan köra längre för ett taxibolag i alla fall. Annars är ju hela domen helt meningslös. Om man får sitt taxilägg indraget och sen så är det ingen som bryr sig om att kolla det ens. Alltså, hur kan vi vara med om, som vi ser här, trots alla löften om säkerhet och trygghet, en bransch som lovar detta, och ändå kan vi inte vara säkra att vi inte har en våldtäktsman, dömd våldtäktsman som chaufför när vi tar taxin hem eller sätter våran son eller dotter i färdtjänst? Alltså, först så vill jag ju säga att i det här fallet finns det ju bara nolltolerans. Ingen människa ska behöva riskera att åka ut för överfall eller våldtäkter eller andra former av otrevliga händelser i en taxi. Men Anders, du representerar Transportstyrelsen, kontrollör. Vad säger du om det då sett? Ja, det är helt oacceptabelt givetvis. Ett fall för mycket. Men sen gäller det då att hitta system så att man säkrar det här. Och det tror jag vi är helt överens med Taxiförbundet att det måste vi göra. Jag vill bara säga att jag är väldigt upprörd över det här programmet. Taxi ska man kunna känna sig trygg i, men just när det gäller färdtjänst så är det extra viktigt. För det är de absolut mest sköra människorna det rör sig om. Det är funktionshindrade personer, det är äldre personer och det är barn. Och då måste man kunna känna sig trygg. Generellt sett så är ju färdtjänsten ett av de tryggaste resmedlen som vi överhuvudtaget har. Men jag är glad över det. Jag tycker det är bra att ni har hittat rötägen. Och jag hoppas att ni kan ge listorna på förare till Transportstyrelsen här och till bolagen så att vi kan stänga av dem. Det är ju inte vi som ska agera. Du är beställare, du är kontrollör. Och du är transportörerna representerar. Du tycker det är nolltolerans, oacceptabelt, du är bestört. Men vi finner ju detta. Det verkar som ni skyller på varandra. Det är lite katten på råttan, råttan på repet. Men låt mig säga, alltså, jag tycker inte att upphandlarnas krav på att förarna, vi ska kunna garantera från branschen att förarna är okej. Okay. Ja, men ni garanterar ju. Ja, men det tycker jag är ett fullt krav. Ja. Och det här försöker vi efterleva så långt vi överhuvudtaget kan inom de system vi har. Men Lennart, du säger så här att vi har ett bristfälligt system. Ja. Ja. Hur kan ni då köra ut reklam i radio, i tidningar? Med oss kan ni vara trygga och säkra. Det är ju det de stora taxibolagen gör. Ja, alltså det, kan ni lova det? Ja, men det är ju så att man lovar ju alltid så långt man kan kontrollera inom rimliga gränser. Och vi vill kunna kontrollera mycket bättre. Det är därför vi har drivit den här frågan mot departementet sedan 2006. Men det här att ni skickar ut det till den som inte är lämplig, som är förövaren. Mm. Han är den som får det. Men inte taxibranschen, det verkar ju inte klokt. Nej, men det finns ju förklaring till det. Vi vet ju inte var du som taxichaufför, var du jobbar någonstans. Vi kan inte hålla koll på det. Och dessutom är många... Men vänta lite nu. Det är väl... Fråga den ni skickar brevet till. Du kan väl fråga den. Han som får, som är förövaren. Mm, mm. Kan ni inte fråga honom vilket taxibolag han jobbar på? Eller kontakta branschen? Eller? Ja, sen kan det också vara de som är egenföretagare till exempel som jobbar åt de här. Så man kommer aldrig... Ja, men ni gör ju inte ens det. Jo, men alltså nu, från och med, genom att ni har tagit upp det här programmet och i de här problemen så kommer vi från och med nu så skickar vi var 14 dag till taxiförbundet. Men från och med nu, det här har ju pågått i
Ja, vi har inte känt till det här förrän att det har varit så där stort problem. Det är ju ni som är kontrollör, det är ju inte vi. Jo, men vi vet ju vilka vi har dragit längen ifrån. Det har vi ju koll på. Ja. Men sen att de kör vidare, det kan ju inte vi ha koll på. Men kommunerna då, landstingen, beställarna, vi ser ju reportaget här att de har ju heller ingen kontroll. Och det är ju ändå ni beställarna som garanterar föräldrarna till de handikappade barnen. Var trygga. Alltså det här liknar lite Carema-affären, att man lägger det långt ner och ni tar heller inget ansvar, ni som är beställare. Vi har ju våra sjukhus, vi har ju våra sjukhus, där skulle man ju aldrig acceptera att en person som opererar inte är läkare. Och det gör vi naturligtvis inte heller inom färdtjänsten. Jag vill bara beskriva kort hur våra funktioner ser ut. Men du ser ju de här exemplen från färdtjänsten. Ja, de har ju sig från Göteborg och jag representerar färdtjänsten i Stockholm. I Stockholm så har vi 80 000 resenärer, genomförs ungefär 4 miljoner resor. Du menar att det här skulle inte vi kunna hitta hos er i Stockholm? Det finns säkert något rötägg också i Stockholm och då ska vi stilla till och stänga av dem. Jag vill berätta också det att vi har en särskild utbildning inom färdtjänsten där vi ställer högre krav på förarna än vad som bara gäller för taxilegitimation. Det är utbildning i etisk policy, miljöhänsyn, i bemötande av funktionshindrade personer och barn. I allergifordon så får man inte vara rökare, man får inte ens ha parfym på sig. Men så om detta inte vore nog så är det också så att vi stänger av förare som visar sig inte vara lämpliga för taxiyrket. Bland de mest genomkontrollerade samhällena i världen, du har till och med koll så att man inte har fel parfym på sig. Men här sitter dömda våldtäktsmän och kör barn till skolan. Vi pratar om ungefär 20 000 förare som ger sig ut i taxibilar varje dag. Ska vi ha en 100% kontroll, då måste vi alltså kontrollera 20 000 personer hos Transportstyrelsen varje dag. Det inser alla att det är orimligt. Därför vill vi ha ett system med en automatisk återrapportering så fort en taxiförarelegitimation eller körkort dras in eller blir återkallat. Så vill vi att det går ett omedelbart meddelande till den taxiägare som anmält att den här föraren är anställd hos honom. Det är ju det som är så märkligt, för att här fungerar det inte i Sverige. Det räcker att vi åker till Köpenhamn eller åker över till London. Där har de en helt annan kontroll på vilka det är som sitter bakom ratten. Vi har besökt London och Transport for London och de har ungefär samma ansvar som Transportstyrelsen har här i Sverige. Titta på det här. By law, we have to issue two licenses to them. The driver keeps a copy of the license on himself or herself at all times when they're working, and the original license goes to the vehicle proprietor. In London, a large number of taxi drivers rent vehicles, and this is a way for the vehicle proprietor to make sure that they're only renting taxis to a licensed driver. What are the benefits of this system? Well, the benefits for us is making sure that vehicles are only rented to licensed taxi drivers. So can a taxi driver in London drive on a license that isn't valid? No. We would be notified by the police or by the driver themselves if they're convicted of a crime. In those cases, we will determine the correct action to take. If that's to suspend the license, then we will notify the driver and ask them to return their licenses to us for the period of the suspension. If it's a revocation and we ask the driver again to surrender their licenses to us, if they don't surrender the licenses, we will then send our compliance team around to take the appropriate compliance action, and if necessary we involve the police in that system. I think with every decision you make, you take a risk, and living in a big city is one of the risks because you're surrounded by so many people. So I think maybe not safe, but you kind of something you don't really think about if you're in a rush. It's a quick decision. So I think people should only get into taxis that are clearly licensed taxis. I don't know why anybody would get into any other kind of taxi ever, even in the rain. If there's any point in being a licensed taxi authority, then you have to stick by the rules. Rules are essentially, as dull as they are, there to protect the good guys, you know. So if they've lost it honourably and or dishonourably but can get it back honourably, they should do. Otherwise it's meaningless, isn't it? Ja, vad säger du, Lennart? Ja, alltså London har en väldigt bra taxiverksamhet överhuvudtaget i många olika sammanhang. Men det är väsentligt att de är egna företagare varje gång de kör. Det finns alltså inget anställningsförhållande på det sättet. Därför kan vi inte ha det så bra i Sverige när jag sätter mig en taxi här i Stockholm. Nej, vi har ingenting emot det som Lennart säger, att man ska kunna ha en automatisk generering. Men det är ju faktiskt lagstiftningen som ställer till problem. Men det är väl inget som hindrar er att meddela
Jo, men det är det vi gör nu. Vi meddelar, alltså Taxiförbundet kommer nu att ha det här. Så det är ingen som hindrar er att genomföra det här egentligen? Jo, så vi kan inte göra det med automatik eftersom det skulle strida mot integritet och PU-lagen. Det är därför man inte gör det idag. Vad är det ni inte kan göra? Vi kan inte ha de registren på det sättet. Nej, men om ni stänger av en kille så kan ni meddela. Ja, vi vet ju, om vi vet ju inte var den jobbar alla gånger. Nej, men det är det ni får ta reda på och så meddelar ni taxibolaget. Jo, men det jag tror att det är väl inget PU-lag? Ja, men alltså inte i det fallet. Nej, det är det inte. Men det är ju detta ni inte gör. Det är det vi märker. Det är det vi kommer att göra nu, att vi kommer att meddela de här till Taxiförbundet och då finns den informationen där. Likväl finns ju den här informationen hos oss. Taxiföretagen kan ju lätt ta reda på det här hos Transportstyrelsen. Nej, jag skyller inte på någon. Men varför gör ni inte det då? Därför att det finns inga vettiga system för det. Vi pratar om 40 000 taxiförare, 20 000 som går ut varje dag. Vi kan göra en engångskontroll och det gör man. Då tar det ungefär en månad idag. Taxi Stockholm lämnade in i mitten på december och fick det i mitten på januari. Det ska gå på en dag, har du sagt. Ja, om det är en enskild. En enskild fråga, det kan du få på någon timme. Mm. Men det är klart att kommer det hundratals så tar det lite längre tid. Får jag fråga? Taxichaufförerna som vi pratar om, de pratar om nu måste branschen, kontrollörerna, allihopa ta ett ansvar och återupprätta heden och förtroendet för den här branschen. För nu är den inte bra. Ja, jag delar den uppfattningen. Det är oerhört viktigt och det är inte minst viktigt för alla de andra förarna som sköter sig. Därför att de mår illa utav att sådant här händer. Jag ska bara säga så här, när vi tittade på detta till att börja med så såg det väldigt bra ut på pappret. Era policyskrivningar, era regler, politikerna. Men i verkligheten var helt annorlunda. Okej, tack ska ni ha för att ni kom. Tack. Nu kan ni börja chatta med reportern Josefin Freje om hennes reportage om taxibranschen. Uppdrag granskning är slut för ikväll. Se oss även nästa vecka. Då om det är så gott som riskfria sättet att blåsa staten på hundratals miljoner. När ett företag går i konkurs finns den statliga lönegarantin. Men vem kontrollerar vilka som får pengarna? Ett som heter Skogsakuten i Växjö. Skogsakuten? Ja, känner du till det? Har du jobbat där? På Skogsakuten? Ja. Nej. Ett företag som heter Interfib AB. Har du jobbat där? Nej. Fy fan. De måste lära sig att de ska inte betala ut lönegaranti förrän det finns garantier att de verkligen har jobbat. I det läget kändes det ju verkligen som att länsstyrelsen är som en bankomat till kriminella